Det var så lätt så jag fattade inte hur det kunde vara så lätt. Alltså. Och jag tänkte, varför gör ingen annan det här? Så tänkte jag. Svartenbrandt var en av Sveriges farligaste brottslingar. Han rånade banker, rymde från många olika fängelser och mer än så. Men varför var han Sveriges farligaste brottsling? Hur blev han så välkänd i Sverige och pratas om än idag? Sätt dig bekvämt, så börjar vi. Vid 70-talet så var det inte lika populärt med att använda vapen eller ens skjuta mot poliserna som vi har det idag. Vid denna tidpunkten så började fler och fler råna med hjälp av pistoler eller andra sorts vapen. Det kunde vara bankrån eller vanliga personrån som skedde. Lars Inge Andersson var den personen som också ville följa denna vägen och tjäna väldigt mycket pengar. Detta skapade då en karriär inom brottsligheten. Och genom detta skapade han sig ett namn som då blev välkänt i hela Sverige 1979. Som fick hela Sverige att tala om honom, där han då gjorde ett så pass stort brott att det fick väldigt stor uppmärksamhet överallt i hela Sverige. Och därför blev han då kallad för Sveriges farligaste brottsling. Vad gjorde så att han blev så här? Var det samhället som påverkade honom på något vis? Eller ville han bara bli känd som den farligaste brottslingen i Sverige? Lars Inge Andersson föddes den 5 maj 1945. Och detta var då i Grytnäs församling i Avesta. Hans uppväxt var inte den bästa, utan var en väldigt jobbig period i livet. Svartenbrands pappa, han hette då Ernst Hugo Andersson och var en alkoholist, en kriminell sjöman och var ingen trevlig person alls. Utan var väldigt våldsam och gav ut straff bara för att han kunde. Straffet, ja, det var då sparkar och slag emot kroppen. Även om han bara var ett par år gammal så fick han väldigt mycket stryk. Spelade ingen roll om han var 1 år, 2 år. Han fick ändå sparkar och slag emot sig. Mamman hette Dagny och hon kunde inte arbeta i och med hon var tvungen att ta hand om Lars. För han ansågs vara en väldigt stökig person. Till slut så fick Lars flytta ifrån sin mamma och pappa och istället flytta in till en av sina mostrar. Vid denna tidpunkten så var han bara 5 år gammal. Det spelade absolut ingen roll om han bara var 5 år. Utan våldet, det fortsatte ändå. En av gångerna så blev misshandeln så pass kraftig att han svimmade av. Det gick inte få kontakt med honom oavsett vad de gjorde. Utan han låg bara helt stilla på golvet och det rann blod från kroppen. Hur man då kan gissa på någon som bara är 5 år gammal, det kan jag aldrig förstå. Spelar ingen roll vad barnet har gjort. Inget barn förtjänar stryk. Som tur nog så blev han senare flyttad till sin andra moster som då hette Alice. Hon bodde istället lite längre ut vid landet. Det var alltså inte inne i själva staden. Och just detta, det funkade väldigt bra till en början. Ända tills skolan väl började. Då blev Anilla tvungen att flytta tillbaka till sin mamma igen som då bodde inne i staden. Väl vid skolan så blev han även misshandlad där. Både av lärare och barnen som gick där. Då det var väldigt normalt med aga på den tiden så vuxna kunde slå barnen utan några problem alls. Fast vissa lärare tog ett steg längre och slog då barnen med en knuten näve. Hade detta hänt idag så hade det ju blivit fängelse väldigt fort. Men på den tiden så var det helt annorlunda. Såna här saker påverkar ju en person väldigt mycket. Speciellt när man är i en sån liten ålder. Svartenbrandt berättar att i början så blev man väldigt rädd. Man började gråta och man visste inte var man skulle ta vägen. Sen ändrades det mer och mer så till slut så blev han bara iskall person. Han visade inga känslor alls för att då inte visa sig svag. Den enda lösningen för att då klara sig, det var att stänga av sina känslor helt och hållet. För att då inte känna någon rädsla, ingen ledsamhet eller empati för någon människa alls.
Svartenbrandt säger ju att både lärare och barnen slog honom varje dag i skolan. Lars han startade aldrig bråken utan var en oskyldig person som bara fick stryk varje dag helt utan anledning. Sen om det är sant eller inte, det vet bara de som gick på skolan. Detta leder till att han rymmer ifrån skolan och han vägrar komma tillbaka. Utan skulle spendera sin tid på gatan och då umgås med de kriminella. För att då överleva så blev det en hel del stölder i olika butiker. Mestadels var det mat och ibland kunde det vara saker man kunde tänka sig behöva. Och tyckte inte det var något olagligt på något vis. Utan detta var bara ett sätt för att kunna överleva. Den mesta tiden spenderades även på tågstationen. I och med det var väldigt många människor som åkte tåg och då var det väldigt enkelt att kunna stjäla plånböcker. Då många människor hade sin plånbok i bakfickan så blev det ju väldigt enkelt att kunna stjäla dem. Det enda du behövde göra det var att du råkade gå in i någon person. Du sa, oj förlåt, det var absolut inte meningen. Samtidigt som du går in i personen så tar du upp plånboken och fickan. För då märkte de ingenting. Såklart så grep ju polisen honom flera gånger om. Istället för att då hjälpa honom att kunna komma på rätt bana blev straffet stryk. Det skulle vara betalningen för att du hade stjält. Istället för att säga att detta är inte bra, du måste sluta med detta. Vi kan hjälpa dig om du behöver hjälp, men sluta göra såna här saker. Om man då får stryk istället, ja, det blir ju bara en mer negativ påverkan på alltihopa. Detta ledde sen till att han hamnade hos en fosterfamilj istället. Det var inte den bästa familjen om man säger så. Då pappan gillade barn, ja, lite för mycket om du fattar vad jag menar. Och gjorde saker mot honom som, ja, det kan vara ett trauma för vilket barn som helst. Även en vuxen person. Förutom att allt det hände på samma gång så blev det även misshandel dag ut och dag in. Varenda dag så blev det ett nytt blåmärke var som helst på kroppen. Alltihopa detta, det blev bara för mycket. Nu ville han ha hämnd på denna familjen. Svartenbrand tände då eld på detta huset. För han ville att de som lever där inne, de ska dö. Som jag uppfattade det som så klarade sig familjen och det blev ett misslyckande för honom. 2 år efter detta så funderade han på att då skaffa sig en utbildning, sköta sig i skolan och komma på rätt bana. Dock så varade inte detta länge. Inne i skolan så fanns det något då som heter skolkassa. Där man samlade massa pengar för att barnen skulle kunna åka på utflykter och liknande saker. Både Lars och andra som gick på denna skolan stal då pengar från denna kassan flera gånger om. Till slut så blev han gripen och tagen på bar gärning. Såklart så blev han avstängd från skolan och det blev kontakt med polisen återigen. Och blev sen satt i en ungdomsvårdsskola där de kriminella personerna satt som då var yngre. Det var då barn som inte kunde kontrolleras eller var så pass inblandade i kriminalitet. Att man då inte kunde hjälpa dem eller lösa detta på något vis. Detta satte inte stopp för honom i vilket fall som. Då barndomen har varit så pass jobbig och satt sina spår. Och vid denna tidpunkten så var han bara 12 år gammal. Han var inte speciellt gammal när allt detta hände. Redan efter en vecka där inne så rymde Lars och några vänner därifrån. Det gick inte så bra i och med de blev gripna lite längre fram när de satt i en stulen bil. När grabbarna väl hade kommit tillbaka till ungdomsvårdsskolan, ja, då började de stjäla plånböcker ifrån personalen. Svartenbrandt blev då flyttad till ett helt annat ställe, där det då skulle vara stängsel runt hela stället. Och det skulle även vara galler vid fönstren, så man då inte skulle kunna fly därifrån igen. Här inne satt det 10 olika personer som hade försökt att rymma förut eller var väldigt svåra att kunna kontrollera. En dag så var Lars där man snickrade inne på anstalten.
Där fick man då göra någonting man ville skapa som inte skulle kunna vara något farligt. Som exempel knogjärn eller knivar och sånt. Där inne skapade han då en trähäst som han var väldigt nöjd över. En av grabbarna som också satt där inne gick fram till honom, tog hästen och slet väck örat, kastade iväg det och bara skrattade åt honom. I ren ilska så hade Lars ett stämjärn som han satte rakt i låret på honom. Så var man än befann sig så fanns alltid våldet där. Även personalen, ja, de började också aga barnen för att de då skulle bättra sig. Ingen ville såklart förbättra sig när man fick stryk, utan planen var att de skulle rymma därifrån istället. För ingen människa ville ju bli behandlad på det viset. De var då 3 stycken som skulle rymma därifrån. Och att rymma därifrån, det var inga problem alls. Grabbarna hade även tagit med sig saker som de behövde. De hade en kofot, ett järnspett och en mejsel. Planen var att de skulle råna ett militärt vapenförråd. Det var första gången jag klev in i dödens hus. Och det var en militärförråd. Där inne fanns det då en grön låda som skulle ha en massa vapen i sig. Grabbarna hade inte direkt någon plan vad man skulle göra med vapnen, utan det kändes lite tryggt att ha dem och det gav ju även en maktkänsla. Och övade mestadels på att skjuta med dem i och med de visste knappt hur de fungerade. Och var direkt inte någon plan på att råna några banker. Inte än, i alla fall. Såklart blev de upptäckta. Men detta skulle inte hindra dem, utan Lars tog upp sitt vapen, siktade mot honom och sköt i marken så det var i närheten av hans fötter. För att då skrämma honom för att han ska sticka därifrån. Men de åkte fast när de satt i en stulen bil lite senare. Polisen tog dem och det skulle nu bli förhör. Lars kände ändå lite ångest över vad han hade gjort och tänkte först be om ursäkt till mannen och säga att det var väldigt dumt gjort utav mig, kan du förlåta mig? Dock så han inte säga någonting, utan mannen som då hade blivit beskjuten var väldigt arg. Och hotade honom att han skulle ge honom väldigt mycket stryk. Skulle du och jag vara ensamma i ett rum skulle jag göra detta och detta mot dig och detta, sa då mannen till honom. Då sa Lars till honom att du var inte så stöddig när vi var i skogen och du stod och dansade för mig. Polisen där inne, ja, han fick ju såklart lugna ner hela situationen. Just denna polisen, han var en väldigt bra polis faktiskt. Var väldigt trevlig, han ville alla så väl och lösa detta på något bra sätt. Och sa även till grabbarna att ni måste ändra er. Ni måste komma på en ny bana, detta är ingen bra väg. Detta gjorde ingen skillnad överhuvudtaget, utan brottsbanan skulle bara stiga. Utan nu skulle bankerna rånas. Det var så lätt så jag fattade inte hur det kunde vara så lätt. Alltså. Och jag tänkte, varför gör ingen annan det här? Straffet för detta, det var i alla fall 1 års fängelse. Där inne träffade han på många människor som då var yrkeskriminella. Lärde sig en hel del om bankrån och andra saker man då kunde göra för att tjäna pengar. En man som var väldigt duktig inom bankrån, han var en tysk. Tyvärr så pratade han ju bara tyska och lite engelska men knappt ingen svenska. Svartenbrandt lärde sig då tyska för att kunna prata med honom. Men han ville ju utbilda sig, om man säger det så, för att kunna råna bankerna. Här inne i fängelset, det var här han ändrade om namnet till Svartenbrandt istället för Lars Inge Andersson. Då det blev lite mer power i namnet när man kallade sig för Svartenbrandt än att, ja, Lars han rånade banken. Eller exempel, ja, Bengt Åke han rånade en bank. Det gav inte så mycket skräck i någon när man hörde det. Och här hade han även träffat en tjej som han då ville spendera sitt liv med. De planerade på att skaffa barn. De hade 2 hundar som då var schäfrar. I och med han var kriminell så funkade inte det överhuvudtaget. Då han åkte in i fängelse, ut från fängelse, in i fängelse, ut från fängelse. Efter ett tag och en hel del planerande så skulle första bankrånet ske i alla fall. Denna dagen skulle alla fångar ut på en utflykt. Där fick Svartenbrandt ha med sig sin hund som han då hade.
När de väl hade åkt iväg och stannat på ett ställe så sa han till vakterna att jag ska bara rasta min hund så han får kissa och så. Ni behöver inte oroa er, jag kommer bara vara en liten bit bort, okej? Okay? Självklart så tar man chansen och sticker därifrån. Väldigt enkel plan, men det funkade väldigt bra. Sticker sen vidare till en bank som då ligger på Valborgsmässovägen, där det första bankrånet skedde. Alltihopa gick utmärkt, inga problem alls. Stack sen vidare till en skog och räknade pengarna tills han inte orkade längre, tills han blev så pass trött i och med det var sån stor summa med pengar. Jämförelsen med att råna en bank, det var som att gå till affären. Gå dit, handla smör och mjölk och gå därifrån. Allt var hur enkelt som helst och han fattade inte, varför gör inte alla människor detta? Det är simpelt, det är lätt, det är mycket pengar. Och insåg att banker, det är mitt jobb nu. Nu började även poliserna höra om mordet Svartenbrandt. Att någon person hette Svartenbrandt och började råna banker. Fast hade inte en aning om att han skulle bli så här känd. Väl vid bankrånen så var han väldigt lugn i alla fall. Väl vid rånet så tog han massa pengar. Sen stod han helt stilla. Lyssnade fall det kom några poliser. Hördes det ingenting. Så fortsatte han att ta pengar. Och sen bara gick därifrån. Och det spelade absolut ingen roll om bankerna hade öppet eller inte. Ibland när bankerna precis hade stängt dörrarna och skulle samla pengarna och räkna in dem och allting sånt, kunde han gå fram till rutan som fanns där, sparka sönder den eller slå sönder den på något vis och gå in där i lugn takt och tömma kassorna på pengar. Samtidigt som personalen är livrädda och vet inte vad de ska göra. Men allting gott, det var inte för länge. I februari vid Bandhagen så lyckades polisen ta honom till slut. Efter det varit lång spaning och långt letande efter honom. Väl vid förhöret så erkänner han att jag har gjort 6 bankrån bara så ni vet. Om man nu gjorde det för att få mindre straff eller om man bara ville skryta, det kan vara vilket som. Straffet denna gången, det var 9 års fängelse. Det var inte speciellt högt vid denna tidpunkten. I och med detta var ju på 70-talet. Hade det varit idag så hade det troligen blivit, ja, 18 år kanske skulle jag gissa på. Fängelset man nu skulle sitta inne i, det var på Kumla bunkern. Som då ska vara det säkraste fängelset i Sverige. Svartenbrandt och grabbarna som satt där inne, de visste att okej, det ska inte vara omöjligt att fly därifrån. Lars och de andra grabbarna, de satte sig ner och började planera på hur ska vi komma ut härifrån. Första steget var att göra nycklar som då skulle passa till cellerna. Man kollade in hur ser vakternas nycklar ut, man ritar av det och skapar egna nycklar. Natten till den 18 augusti 1972 skulle flykten från Kumla starta med 15 stycken fångar där inne som skulle komma ut därifrån. Första steget var att Lars skulle gömma sig i ett kastrullskåp som fanns där inne. Som då skulle vara inne på en säkerhetsavdelning. Efter man satt sig där inne var det bara att sitta och vänta och hoppas att vakterna inte ser en. När vakterna väl räknade in fångarna så märkte de inte att han var i sin cell. Då de var väl ganska dåliga vakter och ja, säkerheten var inte lika säker då som den är idag. Men ändå, de borde ju sett honom tycker jag. När det väl har gått några timmar så kryper han ut ur skåpet. Går till sina vänner, låser upp cellerna så de kan komma ut. För vakterna, de kollade kanske bara var tredje eller var fjärde timme. De kollade inte lika ofta som de gör idag. Och gjorde sen en repstege med hjälp av idrottsredskap. Klättrade sen över muren och sen var de borta. I natt skedde alltså det som alla trott vara det omöjliga. En massflykt från Kumlaanstaltens rymningssäkra specialavdelning. 15 av landets farligaste fångar är på fri fot. Direkt efter de flytt så hade polisen inte en aning om var de försvunnit. Det sattes upp vägspärrar. Poliser var ute med sina polishundar och letade överallt. Tyvärr så fanns det inte ett enda bevis på vart de försvunnit. Även nyheterna pratade om detta och sa att
Detta är de 15 farligaste fångarna i Sverige som nu är på flykt. Och satte skräck i det svenska folket att nu kommer många rån ske. Många människor vågade inte ens gå till banken då de var rädda att går jag till banken kanske rånarna kommer in när jag är där. Det blev även en stöld där de då stal en nyckelmaskin som då var en mil ifrån Kumlaanstalten. Med denna maskinen så kunde du skapa en nyckel som då skulle passa i 1000 olika lägenhetsdörrar som var i det området. Ingen människa kände sig säker längre. De kunde komma in i lägenheten när vi ligger och sover. Och detta blev ju såklart en väldigt stor rädsla för många. När väl alla 15 fångarna hade rymt härifrån så delade de upp sig. Då det är mindre chans att man då skulle kunna bli gripen. Lars Inge och hans vän tänkte då åka till hans svärmor och besöka. I och med hon hade hans barn som nyligen fyllt 1. Och ville så gärna få träffa sitt barn. Redan när de kör upp på uppfarten får svärmor väldigt stor panik. I och med bägge två går fram till dörren. Bankar på den och ber henne att öppna. Då tar hon barnet i famnet, går till baksidan av huset och hoppar ut genom rutan och ska då sticka därifrån. Fast när hon hoppar ner så bryter hon lårbenshalsen och blir liggandes på marken. Samtidigt som hon ligger där och hör att rånarna är väldigt stressade att polisen ska komma. Så det blev en stor panik för allihopa. Vad som mer hände efter detta, det vet bara de inblandade. När jag letade efter det så hittade jag inte någon speciell info om det. Det kan finnas där, det kan vara att jag missade, men jag vet inte vad som hände mer i alla fall. En vecka efter detta så grips allihopa. Lars och hans vän åkte då en taxi som var i Lindesberg. 30 minuter innan de var i taxin hade de stulit en bil och lämnat den på en annan plats. När de lämnade denna bilen så hade vittnen sett dem, ringt till polisen och sagt att ja, vi har sett dem, de är på väg åt det hållet. När grabbarna satt i taxin så stannade polisen dem då det var en poliskontroll. I och med de visste att de var i närheten ju. I juni 1973 var det dags att rymma igen. Då kapade grabbarna en sopbil som fanns där. Personen som körde bilen blev hotad av grabbarna, blev rädd och lämnade ifrån sig bilen. Och körde sedan igenom fängelseporten så den öppnades och man kunde springa därifrån. Efter det så skaffade han sig ett pass, ett falskt pass då alltså, och flydde till Italien. Efter ett tag så åkte han tillbaka till Sverige igen. Men det fanns ju inte någon planering på hur ska jag klara mig på utsidan ens. Väl i Sverige så fick Lars reda på att alla andra som hade flytt hade åkt fast. Det blev en liten stolthet att man kan ju ändå hålla sig på utsidan och jag är den enda som har klarat mig. För att kunna överleva hittade han en olåst villa under natten som han då tänkte gå in i. Där inne skulle han ha mat och tak över huvudet under natten. Mannen som ägde huset såg ju detta och ringde till polisen och berättade att någon gjort inbrott och ja, han greps igen. Väl i fängelset skulle det bli studier istället. Man kunde skaffa sig en utbildning och när man väl kom ut så kanske man kunde få ett vanligt arbete. Poliserna hade ju även lovat att nu ska vi ha koll på honom. Ni kommer aldrig få höra om någon som har rymt härifrån igen. Allting verkade stämma. Svartenbrand studerade och ville ändra sitt liv. Och var så trött på det kriminella livet. I och med man förlorat sin familj. Man har ingen inkomst överhuvudtaget, inget boende, man har ingenting alls på utsidan. Fast uppväxten hade varit svår. Man har levt ett svårt liv, mycket kriminalitet och andra saker. Och det gjorde ju så att det var svårt att hålla den banan. Här inne kände han bara mörker inom sig. Därför passade namnet Svartenbrant in också. I man kände sig bara svart inombords, som man då själv säger. Det skapade mycket ilska, det skapade hat och hatade samhället mer än någonting annat. Och hatade typ nästan alla människor kan man säga. I och med de flesta han har träffat på har bara velat han illa. Det är ingen som har velat göra något gott för honom. Alla förutom sin familj som han då hade. Och nu skulle han göra sitt värsta brott någonsin. Detta är någonting som han ångrar än idag och vill ha det ogjort. Det fick hela Sverige i chock.
Alla tidningar skrev om det. Alla nyheter pratade om det. Då detta blev väldigt stort. Så att jag brann upp invändigt alltså. Och gör det värsta brottet som jag har gjort i min så kallade karriär.